Biskoklosters slottsbyggherrepar hette Carl Gustav Wrangel och Anna Margareta von Haugwitz. De var gifta i nästan 33 år innan Anna Margareta dör i deras hus i Stockholm vårvintern 1673. Att gifta sig av kärlek var ingen självklarhet under 1600-talet. Men det mesta talar för att det faktiskt var av den anledningen de blev ett par sommaren 1640. Än idag kan man se hur Carl Gustavs hand har darrat när han i sin bibel skriver om hustruns död. Lite gulligt är det också att Carl Gustav Wrangel efter hennes död låter döpa ett av sina skepp till just Anna Margareta. Vilket av alla hans fartyg som uppkallats efter hustrun vet vi inte. Kanske var det ett skepp som döptes om. Kanske var det ett nybyggt som stod på stapelbädden och bara väntade på ett namn. Eftersom skeppen på 1600-talet inte hade sitt namn målat i för- eller akter som vi är vana vid, utan oftast döptes efter akterkastellets utsmyckning, är det möjligt att detta fartyg var dekorerat just med ett porträtt av Anna Margareta von Haugwitz. När Carl Gustav Wrangel dör, 3 år efter hustrun, är det hans äldsta dotter Juliana och hennes man Nils Brahe som ärver, inte bara Skoklosters slott, utan även flera av familjens fartyg. Ett av dessa var en bojort, som i de officiella handlingarna då kallas Margareta, med stor sannolikhet samma fartyg. Det är då krig. Danmark, Österrike och Holland har anfallit Sverige. Och för att inte bli helt avskurna från yttervärlden är det livsviktigt att hålla handelsvägarna över Östersjön öppna och flottan går till sjöss. På morgonen den 1 juli 1676 siktar man fint utanför Ödlands södra udde. Men sjöslaget slutar i katastrof sedan de 2 största svenska fartygen, 126 kanoner skeppet Kronan och 86 kanoner skeppet Svärdet, exploderat och gått under. Inte bara krigsfartyg följde flottan, utan även en hel del civila skepp. Ett av dem var bojorten Margareta, som kanske följt med som proviantfartyg. Hon hade enligt flottans rulle en besättning på 12 sjömän och 6 soldater. Om hon var bestyckad vet vi inte, men hon tas som krigsbyte av danskarna efter slaget. Vad hände med Margareta i fiendens händer? Deltog hon kanske i de blodiga skövlingarna av Öland sommaren 1677? Ja, hur gick det egentligen för bojorten Anna Margareta? Hon som döps av Carl Gustav Wrangel efter hans livs stora kärlek.